Välkommen till ett nytt avsnitt av Kosmologipodden, vår podcast där vi samtalar om olika ämnen och frågor i relation till den danske författaren Martinus andliga världsbild. Jag heter Mikael Söderberg och jag sitter här i Hälsans Hus, Stockholm, tillsammans med Lars Palerius som är medredaktör för den här podden. Välkommen Lars. Tack ska du ha Mikael. Och vi ska samtala med Trygve Gudmundsson från Danmark. Välkommen hit till vår podcast Trygve. Ja, tack för invitationen. Idag ska vi återvända till ett tema som vi har behandlat i flera tidigare podcastprogram, nämligen jaget. Och jaget, eller X1 som Martinus också kallar det, är ju något som är helt centralt i det levande väsendet. Kanske till och med är det det som faktiskt utgör det levande i det levande väsendet. Man kan ju tolka det på olika sätt och så. Mm. Till att börja med då, Trygve, det här med jaget, är det någonting som du har funderat mycket på i samband med dina studier kring den andliga vetenskapen? Nej, inte alls. Jag har helt undgått det. Det är något man inte kan säga något om. Nej, jag förstår. Ja, man kan ju inte, man kan inte undgå att det är ju, som du säger, alltså en väldigt central del av Martinus världsbild. Och hvis man ska skära det helt in till benet, så antyder han ju också kraftigt att det sådan set det är det eneste der existerar. Det guddomlige evige noget. Og det er sådan set rummer alt, al vores eksistens, hele det uendelige univers med bevidsthed og en fysisk side og en åndelig side selvfølgelig. Ikke? Og vi er jo ändå ofte väldigt inriktade på at det vi vil forstå, det vil vi også kunne se eller fornimme eller på något sätt åtminstone ha någon form av bild av för att det ska vara möjligt att greppa. Saker i den fysiska världen är ju väldigt, de är ju tillgängliga för våra sinnen och saker och ting i den andliga världen kanske inte är förstås lika tillgängliga, men man kan ändå beskriva dem kanske, att en astralkropp, det skulle kunna vara någonting sånt här. Eller. Men jaget, det känns som att det är något väldigt oförnimbart på något sätt. Är det också den bilden du... Jo, absolut. Alltså, han förklarar ju att det är ju det element, alltså det är ju den evige stillhet. Och det är ju det som det element i tillvärlden som upplever, som skapar. Så det är det element som upplever, och och det element kan i verkligheten inte uppleva sig själv. För den här stillhet är ju sådan set ophavet til alt hvad vi kender som kontraster og bevægelser. I virkeligheden, hvis man sætter det helt på spidsen, så er der kun to ting, der eksisterer i tilværelsen. Det er stillheden og bevægelsen. Sagt på en anden måde, evigheden og timeligheden. Og hvis man skal løfte det på det sidste abstraktionsniveau, så ser jeg Martinus i virkeligheden, at det kun er stillheden, der eksisterer. At den her bevægelse, som er jo netop alt, hvad vi kan sanse og se, hele det fysiske og også det psykiske univers, som er jo fyldt med bølger og stråler, at det i virkeligheden er født ud af den her stillhed på sådan en måde, at hvis man gør det hele op, så er det jo noget, som hviler i en evig balance inde i sig selv. Så ud fra det her evige perspektiv, så må man sige, at tilværelsestotaliteten i virkeligheden hviler i sig selv i en evig balance. Men sådan som det forekommer fra sanserne, fordi han snakker jo om, nu kan jeg ikke huske, om det er Livets bog nummer 2, hvor han netop snakker om den her absolute virkelighed, og så synet af den absolute virkelighed. Og det minder jo lidt om en anden stor europæisk filosof, Immanuel Kant, der Ding an sich, som taler netop op, at virkeligheden i sig selv, den unddrager sig ligesom en oplevelse. Vi kan ikke opleve jeget, vi kan ikke opleve stillheden, fordi den har jo ingen kontraster til ligesom at registrere for sanser. Men vi kan opleve en funktion af den her stillhed,
som är ju verkligheten en kopi eller ett vad ska man säga, ett spegel som den här stillhet, som det här eviga levande något som du säger Mikael skapar ut av sig själv till att kunna uppleva sig själv. Men det är inte tale om liksom två substanser. Hvis vi blir lite filosofiska ett ögonblick. Vi har ju sån en herre som Spinoza för exempel, som var ju stor filosof i den europeiska filosofihistorien, som netop löser det här problem. Det är ju ett problem som Descartes och andra har varit inne på, helt från den grekiska filosofi och i andra kulturer, självklart den indiska kultur, att vi har alltså för Descartes var det ju problemet med liksom att förbinde legeme och själ. Och Spinoza, för han blir lösningen faktiskt detsamma som hos Martinus, att det är ju kun ett där existerar, det är ju kun en substans, det är inte två substanser, det är ju kun det ene gudomliga där existerar, och den här sansbara verkligheten, den verklighet bevegelsesoceanet rum och tids perspektivet eller rum och tidsverden är ju något som är skapat ut av den här, det här gudomliga nåden. Så det är inte två verkligheter i verkligheten. Det är en och samma verklighet, det som liksom springer ut av den ene. Så det är inte två substanser. Det är kun ett gudomligt nåden. Och när man snackar epistemologi, eller alltså erkännelsesmässigt, så har hon stillat upp det här tre eniga princip som är ju liksom analysen på det levande väsen. Men de tre extra, alltså evigheten eller jaget och skaper manifestationsevnen och så det skapte, det förekommer ju i verkligheten inne i det här gudomliga eviga nåde som man kan kalla X, eller i den intellektuella kristendom som är en bok där blir utgivet efter Martinus döde. Där bruger han så begreppet X0 som i verkligheten är ett begrepp han inför för det gudomliga jaget. För Martinus poängterar ju att det är ju faktiskt kun det ene gudomliga något det existerar, alltså ett jag. Och vårt jag är ju verkligen en del av det här jag. Vi upplever allesammans att vi har vårt eget individuella jag, men vårt individuella jag är ju en del av det här jag. Så det är kun ett jag det existerar. Och där är det stora paralleller med det indiska för exempel, för där har man ett begrepp som heter Brahman, som är ju sådan sett det gudomliga eviga nåde, lige med det här 0x som Martinus inför. Och så har vi Atman-begreppet som är faktiskt gudesynens x1 eller jag. Så hvordan man upplever jaget, nej, det kan man inte. Alltså man kan komma mycket tätt på, för som jag säger, det är ju jaget som upplever det hela. Och man kan säga det på den måde, jaget kan komma efterhånden som vi blir mer udviklede og får kosmisk bevidsthed og intuitionsevnen bliver fuldt udviklet, så kan vi komme tættere og tættere på at opleve jeget, og vi kan komme helt op til at opleve ligesom de første energiudstrålinger ud af jeget. Martinus kalder det de gyldne tråde, hvor han beskriver netop i livets bog nummer 6, at der har han fuldstændig uden for tid og rum. Han har ikke nogen organisme. Han er uden for alt organismeprincip, hvor han ser de her første udstrålinger ud af noget, som er en absolut stillhed. Så der er man uden for alt, og det må man så formode, at det er intuitionsformågen, som ligesom intuitionslægeme, som gør det muligt for ham at opleve jeget på den måde. Eller jegets virkninger, kan man hellere sige, ikke? Men det känns ju på något sätt som en paradox att man ska befinna sig utanför tid och rum och ändå ha någon form av medvetande. Liksom, för att medvetandet förutsätter väl kontraster och någon form av rörelse. Så att det är väldigt svårt att greppa det där, tänker jag. Liksom, hur långt utanför tid och rum hamnar man egentligen? Man måste ju stå med ena benet kvar på något sätt, alltså symboliskt sett. Jo, det kan man gott säga. Alltså, sådan som jag förstår Martinus, där är man ju verkligen fullständigt utanför tid och rum. Mm. Men du har ett upplevelseslegeme som är intuitionslegemet, som självklart är kommit till på grund av lång utveckling och allt det här. Så du har ju liksom din
vad ska man säga, livserfarenheter och allt det här som gör det möjligt att du liksom kan bruka intuitionsläkemedlet. Det är ju mycket sjovt, alltså vi har ju en skillnad, nu kommer jag in på ett sidospår. För exempel Ken Wilbur och andra nämner det här med alltså den här non-dualistiska mystik och dualistisk mystik. Alltså för några av de här gamla indiska mystiker sånt som Ken Wilbur för exempel förtolkar dem. Alltså snackar man om att jaget, alltså ens jag identitet den försvinner när man kommer upp i det här nirvana eller olika samadhi upplevelser. Men där vill man nog betegna Martinus som en dualistisk mystiker, för han säger ju man behåller netop sin jag-bevissthet. Alltså det är sådan i den här upplevelse där upplever man att man är ett med det hela. Du är ett med hela universet. Men du mister inte din jag-upplevelse. Och det är ju lite paradoxalt att man är ett med det hela. Men samtidigt så upplever jag är ett med det hela. Din jag-upplevelse av att vara ett med det hela, den försvinner inte som någon förtolkar det, att liksom hela ens jag-identitet och jag-upplevelse, den försvinner. För det ellers, vem skulle komma tillbaka och fortälla att jag var ett med det hela? Så utifrån den klassifikationen vill man så säga att Martinus var sådan en dualistisk mystiker. Men det är ju bara språk, det är ju bara terminologi. Och jag förstår gott att någon av de indiska mystikerna de blir förtolkade på den måde. För den upplevelse är ju att den karaktär att man vitterligt fyller sig ett med det hela, ett med hela universet. Och man kan ju sagtens bruka ett språk där säger att jag var ett med det hela. Men hvis jag förstår Martinus riktigt och också min egen personliga upplevelse, så är man netop, man behåller sin jag-identitet. Man upplever att man är ett med det hela. Vi kommer aldrig någonsin heller förlora upplevelse. Alltså, vi kommer alltid uppleva någonting. Alltså, vi fortsätter och det är bara i olika former. Om man säger. Ja, det är ju, vi är ju garanterade, som du är inne på Trygg. Vi är ju garanterade varje livsenhet, som ju är, tekniskt sett är en kopia av gudomen. Alltså X1, X2, X3. Mm. Så genom just den andra principen, X2, så är vi ju alla här, alla levande väsen i hela universum, oavsett storlek och format, så är vi garanterade en egen evig individualitet. Och det ligger liksom lite i sakens natur att Gud behöver ju göra kopior av sig själv för att kunna spegla sig själv i omgivningen. Så att det kan ju inte, någonting kan ju inte försvinna. Nej. Utan det är ju så att säga inbyggt i evigheten en garanti att det är en spegel princip kan man säga hela tiden. Jo. Men jag också, det tycker det här som du var inne på där med 0x, och det tycker jag är djupt fascinerande, Martinus beskrivning av 0x. Och det finns ju en annan person som jag också är väldigt fascinerad av, så det är mest Eckhart. Han delade ju in det gudomliga i två delar, alltså gudomen som stod för det absoluta, jo, helheten, det oändliga. Han har ju många, många namn för det, men så har han ju också det som upplever och det som verkar i gudomen, det är ju Gud, om jag har förstått mest räckat rätt. Och hos honom är det motsvarande det fadern, sonen och den heliga ande. Och det finns en treenighet där som är intressant. För att jag är väldigt fascinerad av det här, som sagt, det som Martinus skriver om i den intellektualiserade kristendomen där. Att 0x ligger som en grund. Men som jag tolkar det här, som jag ser på det, så ur det här 0x så träder x1, x2, x3 fram för att gudomen ska kunna bli en upplevande något. Alltså Gud, som jag ser det, kan Gud inte liksom bara, om man får säga så in i citattecken, vara 0x, utan det måste vara någonting som kan skapa kontraster, tänker jag. Och då kan man ju fråga sig, om man ska följa det här resonemanget, då vad det är för skillnad på 0x och x1. Egentligen är det ingen skillnad. Det är bara det att det är en objektiv princip, 0x, tänker jag. Och en subjektiv princip blir x1, jo, och x2, x3. Jo. Så tänker jag. Och han beskriver det, om jag ska bara ta en mening kort här ur den här boken också, den intellektuella kristendomen här i, som ligger lite till grund för det här, för det som jag säger nu då, där i stycke 11 så säger han ju att
Det existerar i detta tillstånd som absolut stillastående eller som fast, den fasta punkt kring vilket allt i världsalltet rör sig. Han pratar om guldglorian här då. Och i denna guldgloria börjar en ny guldgloria göra sig gällande. Denna visar sig som kulminerande ljus och detta är början till det vi kallar ande. Jo. Och där tänker jag, där bygger jag det här resonemanget på att det är den fasen som jag kan motivera det här, mina tankar med att ut ur, om man kan säga så, för egentligen är det inte ut ur, för det blir, allt sker ju på samma ställe, men jag tänker att det finns olika funktioner. Absolut, men... Men det, var, det här liksom är, jag vet inte om, det, om jag har fattat det här rätt, eller det här är bara min tolkning av det här, nollex. Jo, jag vet ju heller inte om jag har uppfattat det riktigt som du säger, men hvis vi prövar att förenkla det lite, ja. Och vi en liten stund glömmer alltså x1 och x0, och vi bara snackar om ett x, det evige gudomliga nåde, och vi kallar det för ett x. Ja, det finns ju bara djupa så beskriver han det, ja. Också, det finns ju bara ett x. Och så har vi det treenige principen, ja. Som en förklaringsmodell på hvordan det här evige nåde som vilar i sig själv i en evig balans kan alligevel skapa den här kontrast i sig själv, det här evige vilande nåde. Så det här treenige principen är ju verkligheten tre perspektiver att se på det ena exet på, kan man säga. Och han ser ju mycket tydligt sådan set i livets bok nummer 2 att netop att x2 och x3 alltså skapar upplevelsesevnen och det skapte, att det är ju en slags vad ska man säga, illusionsprincip som är ju sådan set inne i det här ene evige gudomliga nåde. Och vilar sådan set i det. Och hvis man, som jag sade förr, hvis man ser på det inifrån, så vill man måske se, där vill man inte se bevegelse på det sätt. Alltså guddomen upplever ju genom alla levande väsen på en gång, i alla, genom alla spiralkryp, alltså genom alla dyrväsen och planteväsen och genom alla åndliga väsen, alltså på en gång. Och för guddomen, där tror jag så upplevelsen blir att det är ett evigt guddomligt nåde. Alltså det är ett nu. Alltså alla kontrasterna i den här upplevelsen och uppleva alla kontraster på en gång. Det blir ett evigt nu. Men ett evigt nu är ju inte någon livsupplevelse. Så samtidigt med det här eviga nu, så sker det alligevel den här bevissthetsförnyelse. Som sker ju inne i det guddomliga nåde. Och det är svårt för oss att förstå. Det är ju inte något som man kan förklara med människoord utan att roda sig ut i något. Nej, verkligen. Det oförklarligt. Nej, alltså. Jag tänker ibland att perspektivet blir det omvända. När man kommer så högt upp på den sån här hög abstraktionsnivå, så är det, föreställer jag mig, att perspektivet förändras. Det vill säga, vi tittar inte in utan vi tittar ut. Eftersom vi kan inte komma bortom den allra första, det djupaste i oss själva. Vi kan aldrig, det finns inget djupare bakomliggande än jaget, utan där liksom går en gräns som är gränslös i sin natur. Jo. Som ju på något sätt ut ur sig själv producerar det gudomliga kontraster. Jo. Det skjuter liksom, projicerar ut som ett hologram liksom ut. Precis. En miljoner hologram, ett oändligt antal som delar av sig själv. Jo. Men min point är alltså att x1, x2 och x3 i sig själv utgör en evig balans, alltså en evig livvakt i verkligheten. Så inifrån sett så är det att ligna vid x1 på en måde, för alla kontraster liksom går upp i hinanden. Men hvis vi ser det utifrån, som vi är ju kun små bobler inne i det här eviga gudomliga nåde och liksom är vidne till den här bevegelse som dybest sett är ju en illusion utifrån det här princip att, eller den anskuelse att det vilar evigt i sig själv i en evig balanse. Alla kontraster, all varme och kulle och mörke och ljus går ju verkligen upp i hinanden och blir en evig livvakt. Det är därför fyller jag att Martinus kan liksom säga, sammanligna x1, 2 och 3 med x1.
För det är ju lite, kan verka lite förvirrande i Livets bok 2 att han säger, han snackar om det tre in i princip x1, 2 och 3 och de funktionaliteter som knyter sig till dem. Och så säger han att x2 och 3 är lika med x1. Det är därför jag säger, så till att göra det mer enkelt, så säger jag alltså att de tre principerna utgör ju ett x, det gudomliga något. Och tillsammans utgör de den här eviga livväkt i verkligheten. Men inne i sig själv, sådant som vi kan så se det utifrån, där förekommer det till syneladende den här bevegelse som är en illusion. Men jag det, där kan kun existera en ting. Precis, jag tänker att den här balansen du pratar om, ja. Om jag följer mitt resonemang så är den eviga konstanta eller orubbliga balansen, det är för mig 0x. Och, ja, och sen så i och med att 0x i djupa sätt är samma som x, så sker det en där, genom den funktionen som det gudomliga har i sig självt, ja. Som jag ser på det, tänker med då, med det som jag har tolkat här, så skapar Gud genom exet, skapar kontraster och hämtar ur sig själv i all evighet upplevelser och möjligheter till skapelse. Men bakom det så vilar nollex som ett evigt grundfundament, så föreställer jag mig att det är. Och att exet är naturligtvis, det finns inget avbrott mellan nollex, för exet som jag ser det är samma sak som nollex, bara att det finns en funktionalitet, en möjlighet att skapa illusioner. Genom att där finns X2 med alla de skapar principer och allting som finns. Så sen mynnar det ut i antingen en andlig verklighet eller en fysisk verklighet. Jo. En sista fråga här nu då innan vi avrundar det här spännande samtalet om jaget. Vi har blivit förhoppningsvis något mera kloka eller insatta i vad jaget innebär. Men jag funderar på just det här att vi vill försöka förstå det här. Och att det känns viktigt på något sätt. Hur kommer det sig, tror ni, att det är viktigt? Och vad är det som driver oss att försöka förstå jaget eller det levande väsendet? Är det liksom att vi söker oss själva eller söker vi Gud? Eller vad är det ett uttryck för? Jo, det är ju, Mikael, det är ju samma sak. Vi söker, alltså, vi har en jag-förnemmelse. En dyp, dyp centrumförnemmelse i vårt eget indre. Och det är uttryck för vårt jag. Och man kan säga genom hela evigheten så är vi liksom på väg hem. Vi är alltid på väg. Det är en evig utveckling vi är i. Och nu är vi liksom lite bevisstlösa. Vi är den bevisstlösa del av skalan nu, eller det eviga kretslöp. Så vi söker ju viden, och vi söker oss själv dybest sett, och vi söker Gud dybest sett, och det är det vi söker ju i människor och relationer, och när vi har lust till att vara söda och kärliga och kärtegna andra människor och bli sett och se, så är det ju Gud, för det är vår innersta natur, det är att vi är ett med Gud, att vi har den här jag till fälles med Gud. Det är den djupaste realitet, och det är den djupaste längsel vi har. All längsel stammar i verkligheten från den här ene längsel att bli förenad med oss själv, vårt eviga upphav som är gudomen. Jag tänker att hela den här processen, eftersom den är så djupgående, så upplever jag det lite som att det är Gud som hämtar hem sig själv på något vis. Jo, det vill säga att vi går igenom det här spiralkretsloppet med de här mer instinktledda och instinktbaserade tillvaroformerna. Jo. Och nu avtar den på alla möjliga områden, inte minst på religiösa området. Och då uppstår det liksom ett vakuum. Och det är därför det är så intressant att läsa Martinus analyser. Jo. För att det talar så djupt till oss. Att det finns en omedelbar igenkänning, skulle jag vilja säga. Jo. Även fast man inte förstår allting. Nej. Men det är på något sätt som att man precis dimma, men det skingras allt eftersom. Liksom, det blir klarare perspektiv. Så att, det är klart att om man tittar på relationen mellan Guds primära medvetande och sekundära medvetande, så är det klart att livet utspelas i första hand i den zonen. Mm. När vi är fria väsen, när vi är gudomliga celler, när vi är liksom en
en aktivt verkande part i det gudomliga samspelet. Mm, jo, absolut. Så det är klart, alltså jag tror att, det är så otroligt djupt förankrat i oss. Vi längtar hem helt enkelt. Jo. Skulle jag vilja säga. Det är den djupa fyllelse av längs hem. Och det tror jag blir ett bra slutord för den här podcasten. Jag tackar så hemskt mycket båda två för att ni deltog. Och till er andra säger vi på återhörande. Välkommen till ett nytt avsnitt av Kosmologipodden, vår podcast där vi samtalar om olika frågor i relation till den danske författaren Martinus andliga världsbild. Jag heter Mikael Söderberg och idag sitter jag här på Hälsans hus i stiftelsens lokal på Fjällgatan. Jag sitter här tillsammans med Lars Palerius som är medredaktör för podden. Välkommen Lars. Tack Mikael. Och vi ska idag samtala med Lars Östnäs också, som är känd för alla av er som brukar lyssna på den här podcasten. Jättevälkommen du också Lars. Tackar så mycket. Och idag ska vi ha en specialpodd där vi fokuserar på en summering av de jag-poddar som vi har haft, där vi har samtalat med sammanlagt 8 stycken olika föredragshållare inom Martinus kosmologi, som var och en har gett sin bild av hur jaget kan uppfattas, vad jaget är för någonting och vilken funktion jaget fyller exempelvis. Och inledningsvis då Lars, varför tyckte vi att det var värdefullt att göra en sån här serie där vi fokuserar på X-et eller jaget? X-et är ju det absolut centrala i Martinus kosmologi eller världsbild. Det är den företeelsen varifrån allt utgår och återkommer. Och att försöka göra sig en bild av det, det tror jag är både meningsfullt och viktigt. Av flera skäl. Inte minst för att jaget är i sin grund odelbart. Vilket innebär att alla levande väsen har samma jag. Så att vi har samma gemensamma utgångspunkt. Vi har olika manifestationsformer. Vi genomgår olika spiralkretslopp. Vi upplever ljus och mörk vid olika tillfällen. Men vi är delar av samma gudomliga urgrund återigen. Då. Och då tycker jag att det är viktigt och meningsfullt, som jag sa alldeles nyss, att studera, försöka komma underfund med det så mycket som man kan. Och samtidigt kanske ett uttryck också för vår egen vilja att förstå och ta till oss det här begreppet och den erfarenheten av att det kan vara ganska svårt. Man kan läsa det många gånger och uppleva att man har en relativt tydlig bild av vad det är, men särskilt i situationer när man ska försöka kanske förmedla det till någon annan i en föredragssituation eller sådär, så kan man ibland uppleva att det var nog betydligt mer komplicerat än vad jag först har tänkt när jag har läst och sådär. Det kan jag själv i alla fall känna och så. Och det har ju varit väldigt intressant tycker jag att ta del av de här olika infallsvinklarna. Och du Lars har ju varit väldigt nog att lyssna igenom alla de här poddarna också som vi har haft, de här samtalen med våra föredragshållare. Och vad är ditt intryck av våra samtal? Ja, för det första lyssnar jag på alla kosmologipoddar som ni har gett ut. Jag tycker det är en fantastisk forum. Men de här 8 då, som jag har lyssnat på då. Ja, dels så ser jag ju då, det är ju spännande, det är liksom lite både och, va? Det är ju en samstämmighet, va? Eftersom det är ju samma grundanalyser man utgår ifrån. Och så är det också lite spännande och att vi är olika individer i alla fall som har rätt att sätta vår
om jag säger så, jag-stämpel på hur vi formulerar det här. Och jag tycker det har varit jättekul att lyssna på. Och jag kan säga det, jag har egentligen ingenting att tillföra. Jag är djupt inspirerad utav det alla har bidragit med. Va? Så det har varit faktiskt en förnöjelse verkligen att lyssna på. Ett nöje att lyssna på faktiskt. Och Lars, hur tänker du så här efteråt när vi har lyssnat igenom samtalen? Vad tänker du kring den här med samstämmigheten till exempel? Ja, det finns ju då mycket riktigt, det håller jag med om, absolut en samstämmighet. Och det grundar sig delvis i det enkla faktum att vi har de här Martinusanalyserna att utgå från. Och sen så finns det lite olika nyanser som du var inne på, Lasse, där olika saker som har berört en djupare, olika saker man har funderat lite mer på. Vissa av de här föredragshållarna har en mer intellektuell ingångspunkt och en del har kanske lite mer känslomässigt förhållningssätt till det och beskriver då jaget och dess funktion och sin egen relation till jaget och till sig själv och till omgivningen på lite olika sätt kan man säga. Men det finns som sagt naturligtvis en stor mängd, ska jag säga, det finns en stor samhörighet ska jag säga, för att inte helt enkelt krångla till det onödan. Och det är väl ändå ett tecken på att det liksom är personer som har studerat det här noga och som har tagit del av analyserna på ett djupgående sätt. Och det är väl en styrka i sig att man inte ger olika bilder av hur man ska uppfatta jaget. För att då skulle man ju kunna se det som att man har lite olika teorier om vad det är. Men jag upplever att man försöker ju förmedla den bilden som Martinus ger i sina böcker, i sitt verk. Och du Lars har ju tagit med dig lite litteratur här från Martinus också när det gäller hur han beskriver jaget. Är det någonting som du redan här nu i inledningen vill lyfta fram? Ja, det ska man väl säga att alla vi nu som har den här inspirationen, vi har ju kanske sökt länge eller också hittat det på olika sätt, den andliga vetenskapen menar jag. Och det är ju det mest centrala, eftersom vi nu är kosmiskt än så länge medvetslösa varelser i en bemärkelse. Vi har fått det teoretiska kosmiska medvetandet. Va? Men nu ska ju vi då gå vägen framåt, vandra själva innan vi blir vår egen källa så att säga, med vårt eget erfarenhetsmaterial. Och då kan man ju säga det att som ju någon sa också så att säga, jaget är ju väldigt lätt att säga, det är bara något som är, men det är också väldigt svårt att då få grepp på, eftersom den inte har någon analys, som det är allt sammantaget och därför bara något som är. Och då kan man ju säga då att det är ju då erfarenhetsbaserat. Vi är på väg på vår vandring att stegvis via olika små glimtar och hints och hit och dit så att säga. Och sen kanske lite mer upplevelser, erfarenheter. Men som vi då måste mogna in i var och en i sin egen takt. Därför är man ju väldigt tacksam för att Martinus på något sätt har gett oss de här hintsen hur på vår väg framåt här. Va? Och det jag tänkte på då att Martinus, den sista symbolen utav alla 100 symbolerna, det var ju den första symbolen Martinus gjorde. Det var en skissbok från 1924 till 1929 stod det någonstans också. Och den kallar han förstudie till framställning av livets bok i bilder, 10 symboler. Och
den här första symbol nummer ett utav de här 10. Det var den enda som blev giltig förklarad. Alla de andra är ogiltigt förklarade. Och då får man ju se då, jag tycker också det är mycket spännande att se. Va? Martinus hade ju klart hela sin världsbild klart för sig. Men hur han ska förklara den för oss, det är ett arbete för honom. Va? Som han liksom fick lägga manken till och skissa lite grann på och sådana här saker. Va? Så, men den här nummer ett från 1924, va? Det blir alltså, blev då, har de lagt in som sista symbol, nummer 100. Och den är ju väldigt kort, beskrivningen där. Och den heter den orsakslösa orsaken, eller den första orsaken. Och det står helt enkelt så här då i hans väldigt vackra handstil. Den orsakslösa orsaken, eller den första orsaken. Det bakom alla ting existerande något som utgör en treenig princip. X1 som fadern, försynen eller alltet. X2 som den i alltet existerande skapande förmågan eller gnistornas värld. Jag tycker det är så här. X3 som formernas värld eller det skapade. Och själva symbolen är ju bara en triangel då. Så att det var det första då han skissade på och så vidare. Sen är det ju spännande eftersom Martinus på åtminstone två ställen som jag har hittat, men dels då i sin kring min missions födelse, när han berättar lite om sin andliga upplevelse när han öppnade upp för sitt gamla kosmiska medvetande, får vi väl tillägga då. Och det var efter att fått det första elddopet en dag, vad kallar han det för? Det vita ljuset. Det vita elddopet. Ja. Sen dagen efter så satt han sig i den där knirrande korgstolen igen då och fick det gyllene elddopet då, så att säga, va? Och vi ska inte läsa allt på den där, men det är ju fascinerande att läsa denna, vad ska jag säga, till det yttre oskrivna blad i den yttre världen. Boende i ett inakkorderingsrum på Jaktväg i Köpenhamn. Va? Då säger han så här. Jag såg in i en blå lysande himmel, vilken liksom drogs åt sidan, varvid en ny och ännu mer lysande himmel blev synlig. Och på så sätt fortsatte det, ända till dess en himmel framträdde, vilken var av ett så oerhört bländande gyllene ljus, av en så hastigt vibrerande materia, att jag här kände mig vara på höjden eller toppunkten av vad min organism och mitt medvetande kunde tåla. Ett enda steg till, en enda bråkdel av en sekund vidare, och den överjordiska våglängden skulle med blixtens oerhörda kraft ögonblickligen ha fört mig bort från all fysisk tillvaro. Så under den här bråkdelen av en sekund så upplevde han ju väldigt mycket då. Alla detaljer var av eld och liksom förgyllda. Jag hoppar lite här alltså. Genom det hela vibrerade små gyllene trådar som blänkte och glittrade här och där, i allt och överallt. Jag kände att detta var Guds medvetande, hans egen tankesfär. Det var den materia, den allmakt, den högsta levande kraft genom vilken det gudomliga jaget styrde och ledde oceaner av världar, vintergator och stjärnehärar i mikrokosmos såväl som i makrokosmos. Jag var helt bergtagen. Den gudomliga elden vibrerade i och utanför mig, över och under mig. Och så hoppar jag lite här.
Jag kände det som jag badade i ett element av kärlek. Och så säger han på slutet i det här kapitlet, jag liksom vilade vid den allsmäktige gudomens bröst. Jag dvaldes vid allkärlekens källa. Jag såg den gudomliga fullkomligheten. Såg mig själv så som ett med vägen, sanningen och livet. Så som ett med den store fadern. Och så vidare. Och det är helt... rekommenderar verkligen att gå tillbaka till den där och läsa ibland. För man förstår då vilken... oerhörd upplevs det, och då säger han ju lite senare att det här hade ju inte betytt någonting för andra. För det är ju det här är ju individuellt erfarenhetsbaserade. Vi måste alla gå vägen fram till vi får vår kosmiska öppning, när det nu kan ske i framtiden. Men han kunde ju förklara och ge oss de här, den eviga världsbilden, de eviga kosmiska analyserna, va, som ju är en sån hjälp för många utav oss att hålla oss på rätt köl i en svår tid, kan man säga. Det är väldigt fascinerande att du beskriver dels den här upplevelsedimensionen utifrån Martinus egen erfarenhet, och dels den här mera intellektuella beskrivningen kopplat till symbolen. För att det är väl lite det som vi kan märka också i det när personerna har berättat sin bild av jaget. Att en del kanske kommer in lite mera på upplevelsedimensionen och vad det har betytt för dem. Och möjligheten att uppleva jaget. Medan andra kanske fokuserar lite mera på den analytiska beskrivningen. Och båda perspektiven behövs ju. Men det är intressant att se att man lägger lite olika vikt vid det när man ställer frågan och sådär. Hur tänker du, Lars? Vad har varit lite typiskt för en del föredragshållares bild av jaget? Några av de manliga föredragshållarna har betonat lite mer den intellektuella ingången, till skillnad från några av kvinnorna som har en mer känslomässig relation till det här, sin beskrivning. Men ändå så är det är en ganska liten skillnad, men den finns där. Jag tycker att den är genomgående, så är det en intressant blandning av känsla och intelligens som man kan utläsa i de här deras berättelser. Jag tror nämligen att det går inte att, för det första har man inget intresse av de här frågorna om man inte har en början till någon som man skulle kunna beskriva som en balans mellan intelligens och känsla. Det är liksom en energiblandning som jag tror är en förutsättning. Och sen är det väl så också att man är väl färgad då av sina tidiga inkarnationer och vilka miljöer man har varit i. Hur man så att säga förhåller sig och angriper det här, vad problematiken då. Och det här detektivarbetet som det försöker hitta in till det här mystiska punkten, eller hur man ska beskriva den, som jaget då, där allting så att säga är och där allting strålar ut ifrån. En del anknyter ju också till mera vetenskapligt skolade, eller vad man ska säga, filosofer då, som Descartes och Spinoza, och det nämns väl en del andra också. Så man kan förstå här att en del kanske har försökt närma sig det här via andra källor, och en del religiösa tänkare som Johannes av Korset och lite sådana personer kan man också anknyta till då. Jag tänker på, om vi försöker lyfta fram något perspektiv som är mera kopplat till upplevelsedimensionen då, är det någon infallsvinkel som ni skulle vilja lyfta fram där? Ja, alltså jag skulle bara säga det att jag tycker det är en poäng det här, att som jag ser det så är som vi är på det ställe vi är i spiralkretsloppet, va? Och jordklotet är inne i sin kosmiska öppning, och vi är hjärnceller i jordklotet, och så ser vi, tycker jag,
att den eviga världsplanen har varit igång länge. Länge. Och det tycker jag är så spännande. Alltså på något sätt, man brukar ju säga, när man har de här analyserna så blir ju allt intressant. Man ser de här rottrådarna bakåt, va? Det här är inte en kort, utan det är en världsplan som är på gång att förverkligas. Och då ser vi de här olika utvecklingsstegen genom alla andliga dimensioner och och genom olika religiösa grupperingar och historier och högkulturer och så vidare, så ser vi att de samverkar. På något sätt så finns det lite grann en röd tråd, va, som exempelvis då när jag mötte Martinus, så kom jag från det ateistiska hållet lite grann. Nu hade jag ju öppnat upp för New Age och jag var öppen för reinkarnation och allt det där, men jag hade inte den bakgrunden, va, utan det var egentligen kapitel 4 i Lise Bouquet som var det spännande, alltså om det kommande samhället och sådär. Och jag hade väldigt svårt för de här religiösa symboliken. Läsa logik första gången med alla massa de här religiösa. Men det Martinus gör, det är ju att han tar fram, så att säga, vaskar rent guldkornen. Den dolda koden, finns ett radioprogram som heter Den dolda koden, gömda koden. Alltså i det här, va? Och det är det som jag tycker, därför det blir spännande med alla de här infallsvinklarna, va, som kommer. Någon har studerat det ena och någon det andra. Och jag tycker alltså att vi kommer alltid ut berikade utav det. Verkligen. Jag tänker på den här upplevelsedimensionen då. Det var någon som anknöt till att man hade en annan bild av gudomen till exempel. Kanske som, alltså från en mera katolskt håll till exempel. Som jämförelse med Martinus bild av Gud som är exempelvis oändligt förlåtande. Och också en bild av att vi alla är en aspekt av Gud. Vilket gör att, som för den här personen gjorde att man kunde hitta en självkänsla, ett självförtroende i det. Att man var lika älskad som alla andra aspekter av gudomen eftersom man var lika värdefull till exempel. Och som jag uppfattade hade det betytt väldigt mycket för den personen då. Ja, jag skulle säga att i det här fallet som du tar upp nu så var det avgörande, tror jag, på många, många sätt. Alltså det ger en psykologisk insikt om att det finns ingen straffande gud utan det finns en kärleksfull gud. Och det är klart, har man levt i den kontexten med den här gamla världsimpulsens stränga gud, så är det en kolossal befrielse och en lättnad och glädje, skulle jag vilja säga, att få en förståelse för vad Gud är och det onda och det goda. Vilka roller det spelar i vår utveckling. Och att Gud inte, så att säga, är då en företeelse som kräver att man egentligen ska vara på något speciellt sätt överhuvudtaget. Att man får en förklaring för den här utvecklingstanken som ligger till grund också. Den här mentala, evolutionära, själsliga processen som vi går igenom i spirakelsloppet. Men det som jag tänker på också, som jag ska kan lägga till, det att det som jag tycker kännetecknar alla de här åtta personerna, det är den här ödmjukheten som jag upplever att de visar inför företeelsen X1. Och det är nog så kolossalt upphöjt och det är så väsensskilt ifrån det, den här materiella vardagen som vi går omkring i. Och de här stunderna där man frigör sig på något sätt från det här lite mer fyrkantiga tänkandet och kliver ut ur den boxen och kan möta en annan verklighet. Det tycker jag att många skildrar på ett fint sätt. Och att hur slående och hur just hur kärleksfullt det är.
så vill jag mena att många, det är en upplevelse som jag tycker de flesta delar. Jag tänker också på alltså vad det har betytt för mig då, det här med bönen faktiskt. Vad det har betytt att steg för steg verkligen se att Gud är någon som man kan ha ett intimt samtal med. Va? I ensamma stunder så har det betytt ju, tycker jag, väldigt mycket för mig, den här känslan att vara omsluten var jag än är, va? Omfattad av Guds kärlek oavsett vad jag presterar och inte presterar. Många av oss kanske inte har världens bästa upplevelse, självförtroende, att vi har fokuserat i vår materialistiska tid så mycket på den yttre prestationen. Va? Så är det ju en otrolig hjälp faktiskt med känner jag, bönens princip och det här att det är så, det jag tycker är så underbart, det är också att det är så avritualiserat. Det är så, nu är det vardagens pyramid. Vi hade ett kafésamtal heter det. Vi har ju 4 stycken kafésamtal, varav 2 har avhållits då i onsdags här. Den här att se med Guds ögon i vardagen. Va? Att Martinus säger att idag är det inte några stora invigningstempel eller pyramider eller sitta på något högberg, utan det är vardagen. Det är vardagens pyramid och det blev nu, den lilla krets vi var, det blir så fina samtal. Va? För det är så lite låg tröskel, va? Och att vi är på samma nivå. Liksom. Man kan i alla fall konstatera då att det går inte att, eller ja, går och går, men alltså jaget är ändå intimt förknippat med gudomen och att förstå Gud, och utan ett jag som förenar oss alla levande väsen så kan man inte riktigt förstå Gud, och därför blir ju jaget så intressant att förstå, för på det viset kan man förstå både sig själv och Gud, kan man tänka sig. Mm. Och det var ju flera andra som nämnde det också utav de här föredragshållarna, att man kom in på gudsbegreppet och sådär. Om vi tänker på den mer intellektuella aspekten av det hela då, som du anknöt till i symbolen där, så var det också flera som ville förklara att jaget inte riktigt kan ses som åtskilt från de övriga aspekterna av det levande väsendet, som X2 och X3 till exempel. Vad är det för bild som presenteras där, och vad var det som de personerna lyfte fram på ett mer intellektuellt plan? Ja, man kan väl också säga det att när man är i vardagen, i samhället och så vidare. Jag tänker på en som jag har ju haft kurser för alla typer av människor. Och så vidare, så kan ett abstrakt, som kan upplevas väldigt abstrakt, eftersom det är bara det är något som är, hur ska vi förhålla oss till det? Vad den personen ju snabbt gick över på, det var ju just den treeniga principen, va? Där du har begrepp som du kan förhålla dig till och som andra då kan relatera till andra erfarenheter som de har från andra håll och kanter, va? Och att de blir liksom mera bekväma med det och tycker att det här var ju jätteintressant, att vi har ett jag och en skapade upplevelseförmåga, och vi har den skapade upplevelsens värld, både den andliga och fysiska med sin fysiska med sitt ax- och nattmedvetande och sådana här saker, att det finns mycket man kan hänga upp, för egentligen vad vi glömmer lite grann, det är ju då, känner jag ju också mer och mer, det är ju då att den andliga vetenskapen är ju en andlig psykologi i högsta grad också. Mm. Hur vi ska förhålla oss.
och till varann och hur jag tar emot saker och ting som kanske inte alltid är så behagliga. Hur omvandlar jag det till förlåtelse, förståelse och såna här saker? Det är en fantastisk psykologi som ligger i analyserna. Jag tänker också på att hur man upplever Gud, och det tycker jag också många av de här föredragsförhållandena funderar kring. På något sätt så är det som att man söker efter någon slags ansikte på Gud. Man vill ha någonting, något bestämt som man kan rikta sin blick emot. Det är fascinerande med Martinus världsbild att den är just den här analysen av jaget, det är samtidigt det enklaste som finns och samtidigt det svåraste som man kan förstå, som jag vill jag mena då. Varför, nämligen, vad är jaget och vad är något som är? Men man kan ju få, om man tittar och lutar sig lite mot Martinus beskrivning, den här invigningsprocessen, så ser han ju ett strålande hav av guldtrådar. Och det skulle jag vilja säga, det är ett sätt att se Gud. En del av Guds ansikte. För att högre än så kan man ju inte komma, som jag förstår. För sen förtonar sig ju då ljuset in bakom där. Och bakom där så finns, som jag har förstått det, själva livskärnan. Den gudomliga livskärnan. För den kan ju inte visa sig eftersom den är omanifesterad i sin grundnatur. Men sen också förstår vi genom Martinus beskrivning av verkligheten att Guds ansikte är ju precis allting. Allt vi ser och allt vi förnimmer. Det finns ju djupa sätt bara Gud. Och två väsen brukar Martinus säga att det finns. Det finns jag själv och så finns det Gud. Och det betyder alltså att Gud visar sig i allt i vår omgivning. Så det är också ett sätt att det är både just den här personliga relationer man kan ha till Gud. För Gud är ett eget subjekt, vill jag mena. Gud är en egen entitet. Helt väsensskilt av förklarliga skäl från oss alla andra. Men vi måste lära oss förstå att Gud finns inte här eller finns inte där. Gud finns ju överallt, alltid, konstant, hela tiden. Så vi möter Gud precis i allt och alla. Och det är den liksom lärdomen vi ska dra nu, tänker jag, för att vi ska kunna ändra våra tankestrukturer, så att vi genom den förståelsen att vi möter djupa sätt Gud i allt, då kommer vi alltså att när vi förstår det, inte bara intellektuellt utan känslomässigt också, att kunna förhålla oss till varandra på ett annat sätt. För det vi gör mot vår omgivning gör vi av förklarliga skäl mot Gud. Och längtar man hem, så att säga, till någon slags inre känsla, en inre plats att vara på, då finns det vissa spelregler för att man ska kunna uppleva det. Och då måste man, så att säga, på något sätt lära sig visa hänsyn. För innan dess så tror jag inte att den här absoluta upplevelsen av Gud är möjlig att få. Om vi fortsätter på det här spåret med den intellektuella beskrivningen av hur saker och ting förhåller sig. Jag tänker på, vi var inne på sånt här som att Gud skapar på något sätt en illusorisk bild av sig själv, eller hur man nu ska förklara det. Och det här försöker olika föredragshållare lyfta fram, liksom, just verklighetens illusoriska karaktär, trots att den ju är en påtaglig illusion. Det är ju inte någon illusion kanske som vi till vardags upplever det. Men man vill liksom dissekera, hur kan rörelsen bli till och hur kan den materiella verkligheten skapas, till exempel. Vad är det för bild som framträder där av olika föredragshållare? Min bild lite grann i alla fall är ju att eftersom det är en evig världsbild, så är ju, finns ju allt evigt, va? Rörelse, det säger naturvetenskapen också. Att liksom all rörelse är bara en omvandling, vad ska säga, utav. Och man kan säga att moderenergin, det är ju lite intressant. Jag tänker på när han pratar om guldtrådarna i Livs bok 6, så kommer han ju in på där att
till de här guldtrådarna. Va? Dessa trådar är alltså i sin upprinnelse ett område av rörelse eller vibration som ligger under den standard som är tillgänglig för förnimmelsen. Därigenom blir de i detta område omanifesterade, liksom våra jag. Utan att de dock utgör den totala absoluta stillheten som kännetecknar jagen. Va? Och lite längre ner alltså. Till våra jag är alltså knutet ett omanifesterat område inom vilket all rörelse utskiljes från den absoluta stillheten och blir till rörelsens och därmed manifestationens första begynnelse. Denna osynliga eller för sinnena manifesterade rörelseart eller energi har du redan lärt känna under benämningen moderenergi. Så han säger också här att moderenergin är en slags bro. Va? Sen har han andra analyser, ett ubegär till den första rörelsen och så vidare. Men alltså, jag brukar tala om två mystiska paradoxer i den tredje principen. Just det här att hur då den här stillheten tonar ut i rörelse, va? Via de här, via övermedvetandets olika organ och energier, va, som urbegäret och moderenergin och allt det här som ju då ju flera kom in på där, att det finns en eviga spelregler för tillvaron med de skaparprinciperna och de sex grundenergierna och så vidare och så vidare, och talangkärnorna och ödeselementet och så här. Så att liksom Martinus kan ju ibland vara lite teknisk där och beskriva det här finns som ett evigt redskap för oss, inte för oss kosmiskt medvetslösa, inte, men för den som får sin kosmiska öppning kan man se in i övermedvetandet, va? På något sätt. Och bli klar över att de här eviga kosmiska strukturerna är som ett supplement då till jaget för att jaget ska få sin livsupplevelse. Och så är det ju då X3, både den andliga delen och den fysiska delen, som vi har vår livsupplevelse. Och det är just detta att vi börjar närma oss, Martinus talar ju om en primärt medvetande och ett sekundärt medvetande, när vi börjar ana att det finns ett övermedvetande och ett jag, va? Och en gudom som spaltar upp sig i oändligt många delar, men ändå vi alla är gudasöner och gudadöttrar i samma gudom. Och då blir det ju en fantastisk grund för att se att det är precis som du sa, Lars, det är Gud jag möter i absolut allt. Det är något av det absolut svåraste, tror jag, som att liksom i sin svåra tid, om man har sjukdom och sådana här saker, va? Att kunna se, nej, det är Gud som kärleksfullt bearbetar mig. Det är ju, och då säger han ju ett brev till en sjuk, från en sjuk då, att Gud lyfter dig upp genom de här erfarenheterna till en högre nivå. Va? För det är utan misstagen, det är okunskap, Martinus talar om ju, som ju är lidandet. Det är okunskap om de kosmiska lagarna. Så kan vi ta livet, tillvaron, på ett annat sätt. Jag tycker ibland kan man tänka kanske att de här mera tekniska aspekterna av, eller ja, det kanske är fel uttryck, men just de här mera högintellektuella beskrivningen av energier och hur det går till. Och man kan ju tycka att det går lite utöver ens huvud ibland och att det inte är riktigt relevant. Men jag tror ju att ju mer man sätter sig in i de här aspekterna så inser man ju att det måste till det här också för att man ska acceptera
ett mera andligt vetenskapligt sätt att närma sig gudomen, för att man är liksom färdig med alla andra sätt att se på Gud historiskt sett och sådär. Och att det är därför vi är liksom intresserade av att få reda på hur går det till egentligen. Alltså, för att det handlar ju om att någonstans förstå, kan det verkligen vara så här, eller är det liksom bara en andlig teori det här, eller är det sanningen vi är ute efter på något sätt? Och om det är den absoluta sanningen, då måste ju den hålla hela vägen liksom, oberoende av vilket perspektiv man har. Om man är naturvetare, eller om man är filosof, eller om man är religiös mystiker, så måste man ju liksom komma fram till samma djupaste kärna här. Och det är ju det jag upplever att man gör. Man märker ju det gång på gång när man träffar personer med olika infallsvinklar, att Martinus har liksom svar från olika håll, va? Det är spännande, och det är det som jag tänker också, att olika föredragshållare kan bidra med sin del av förståelsen liksom, vilket gör att man kan känna sig inspirerad av att lyssna på olika uttolkare. Lars, är det något ytterligare som du tänker på när det gäller den intellektuella aspekten av det hela? Ja, jag ser det som också att det är inte bara själva försöka komma underfund med vad Gud är för någonting, utan det handlar ju också om att vi ska djupast sett förstå oss själva, som ju gör att det jag tycker att hos mig är det som det är en parallellt gående process. Man försöker allt eftersom på något sätt så gott man kan demaskera Gud. Det vill säga förstå då, som jag var inne lite på tidigare, att allt vi ser och allt vi möter, försöka förstå det, att det är verkligen djupa sätt Gud. Och vi är ju så att säga treeniga principer av Gud. Tekniskt sett så är vi redan så att säga där. Vi ska bara fylla det med ett mer kärleksfullt innehåll. Och det kan vi göra tack vare att vi tillägnar oss de här lidandes erfarenheterna som utvecklar oss, och parallellt med att vi tillägnar oss en större intellektuell kunskap på en mängd områden. Men det här, något som är djupt fascinerande, det är ju just det här som hur går det till, det här sätt som beskrivs i jagets vändning av energin till exempel. Livssubstans nummer 6 och beskrivet gestaltad i symbol 98, där han på ett mycket illustrativt sätt har visat det här. Det finns ingen förklaring till den, men den kan man ju så att säga ändå till stora delar förstå, tror jag, den bakomliggande mekanismen. Och där har han också delat upp X2-området i två delar, vilket ju man kan tolka som den feminina maskulina polen, för det finns ju också där med pilar, så att vi mottar ett intryck, sen går det igenom och går in i X-et. Det som är så fascinerat är att rörelsen och impulsen går upp och blir lika med X-et. Där händer någonting. Det är något väldigt, väldigt mystiskt. Och det tror jag att man måste vänta, ha tålamod och vänta tills man har kosmiskt medvetande för att förstå det ordentligt. För jaget har ju den förmågan att ta emot ett intryck och så registrera intrycket, göra den till en del av sig själv och sen leverera ett uttryck, ett svar på det. Och det tycker jag ju själv, förutom den moraliska biten, så är de här tekniska delarna, det tycker jag är djupt fascinerande. Jag håller med. Jag har just det här stycket här, jaget, vändning av rörelsen, lite grann. Rubriken då heter: jagets vändning av rörelsen utgör den djupaste analysen av principen sexualitet. Befruktning, havandeskap och födelse är endast stadier i rörelsens av jaget utförda vändning. Och säger så här bland annat: i jagets vändning av en rörelse eller energi upplever vi såväl en befruktning och ett havandeskap som en därpå följande födelse. Genom vårt jags tilldragning och mottagande av en rörelseart upplever vi en befruktning. I denna rörelseart speciella vändning, det vill säga utveckling och förvandling i jagets ägo,
upplever vi ett havandeskap. Och i denna förvandlade rörelseart frigivning eller tillbakavändande från jaget upplever vi en födelse. Den rörelseart som jaget genom sitt urbegär drar till sig utgör alltså säden eller sädesvätskan. Genom uppsamlingen av denna inom jagets domäner förvandlas den till ett foster. När rörelsens vändning är fullbordad, det vill säga när den fått jagets fulla påverkan och åter lämnar dettas domäner, har fostret blivit till ett barn och föds. Detta barn kan så leva vidare, bli till en ny säd som gör andra havande och så vidare. Och det är ju det som vi kallar livet då, det här, den eviga befruktningen utav varandra. Va? Jag tycker det är så fascinerande. Därför att det jag tycker är så spännande också, det är det här i jagets ägo och så vidare. För det på något sätt, han säger ju på något lite högre upp i samma stycke, 825 här. Nu får man inte tro att denna jagets vändning av rörelsen eller energin är av fullständigt samma slag som en gummibolls tillbaka studsande från en vägg eller mur som den kastas emot. Jaget är inte en död mur, och rörelsens bana fram och tillbaka från jaget är inte alls så direkt och enkel som bollens rörelse fram till muren och tillbaka igen. Det utlöser ett havandeskap. Så att liksom, det är spännande, för att det är ju det där ändå levande något som är. Verkligen, det är ingen automatisk maskin, universum. Nej. Utan det är ett levande väsen helt enkelt, ja, med allt vad det innebär då på något sätt. Martinus tillför ju också en som jag tycker är väldigt befriande. Han har ju han liksom legitimerar sexualiteten. Inte så att vi ska använda den hur som helst, det är inte så jag tänker, utan att han förklarar verkligen att hela tillvaron, hela livet är en sexuell process. Och det är just att just den här som du var inne på, Lasse, den här det levande dimensionen bakom det där är mycket man kan fundera kring framöver här, tror jag, flera inkarnationer. Men just att det levande i det levande behöver alltså någonting som den kan ta till sig och befrukta och ge vidare. Så det är hela tiden, och det är också, han pratar om rörelsen är livets främsta kännetecken. Då är det så att rörelsen går ju tillbaka djupa sätt in och blir och upphör på något sätt att bli rörelse, men ändå finns den som en levande komponent i det innersta av jaget innan den levererar ett svar. Men ändå så är det hela tiden att livet måste skapas. Livet är ingenting som finns av sig självt. Det finns ett X, allomfattande X. Men det måste åstadkomma en kontrast i sin egen natur. Och det är därför man kan säga också att livet är, hela universum är en slags spegelprincip. Ett enda gigantiskt hologram där vi speglar oss i varandra. Så att vi har, bara så vi tänker på eller inte, har vi en, med det här sättet att tänka då, en sorts sexuell relation med allt och alla. Och det är den kärleksdimensionen som jag tror att vi inte riktigt förstår än. Det är svårt att ta till sig den, för jag skulle vilja mena att den är så oerhört mycket högre än det som vi kan uppleva i den könsrelaterade sexualiteten. Så det finns en dimension som ligger och väntar på oss, och där som är intuitionsstyrd. Och förmodligen är det ett gigantiskt kärlekshav i någon form som vi väntar på att kliva in i. Med en värme som, och liksom en, ja, jag vet inte vad jag ska använda, men alltså en värme och en helt enkelt en gigantisk kärlekskraft. Och han skriver väl också att alla befruktar alla, jo, och så, precis, här till exempel. Det är liksom en evig kreativ process på något sätt, liksom en skapelseprocess. Och allt ska ju skapas in i minsta detalj också. Själva möjligheten att uppleva och upplevelsen i sig, alltså själva medvetandet. Och, alltså det går ju på ett väldigt avancerat sätt till, som det är svårt att få grepp om man inte läser det här många gånger och försöker liksom
med hjälp av både intellektuell förståelse och känslomässig förankring ta till sig. Jag tänker att vi ska börja sammanfatta lite här. Vårt poddsamtal idag börjar gå mot sitt slut. Men jag tänker, nu har vi ju fått en bild från olika föredragshållare och du har presenterat här också vad Martinus skriver. Och om vi försöker sammanfatta lite grann då kring till exempel, vad är jaget då? Hur kan vi beskriva jaget och hur är det möjligt att uppleva jaget? Och vad är jagets funktion? Då har vi tre frågor där som vi kort skulle kunna sammanfatta lite vad vi har kommit fram till. Om jag börjar med så här då, att vi säger att jaget är ju något evigt. Det är ju något som är stillhet i förhållande till rörelse. Men det är ett något som är, till skillnad mot ett intet som inte existerar, utan det är ett något. Och det är allomfattande och det finns i oss alla. Ja, hur vill ni fortsätta bilden som har framträtt här? Ja, och Winman, så jag tänkte på en som är mer matematiskt lagd. Liksom det här Martins analys av talsystemet och nollan, så att säga, som ju rymmer jaget, så att säga, va? Allt plus på plussidan och allt på minussidan och så vidare, lägger man ihop det så blir det något som är, men det är ju allting samtidigt, va? Och samtidigt kan vi inte uppleva det om vi inte har de andra strukturerna också, va? Övermedvetandet och undermedvetandet, och det är också intressant när Martinus talar om övermedvetandet som att skapar upplevelseförmåga är vårt medvetande. Ibland får man frågan, vad är vårt medvetande? Och Martinus säger, det är vår skapar upplevelseförmåga ytterst, så att säga, va? Och så den skapade då erfarenhetsoceanen då, som ju hela tiden har en början och ett slut. Och alltså är ett redskap som byts ut med nödvändighet, måste bytas ut hela tiden. Så, ja. Det är också fascinerande här att medvetandet skulle kunna ta slut, fast det gör ju inte det, men bara liksom tanken på något sätt att det skulle kunna ebba ut, att man befinner sig där i salighetsriket och ser tillbaka på hela spiralkretsloppet, upplever allt i gyllene guldkopior och sådär. Och sen så tar det slut där, men det gör det ju inte, utan då börjar de. Det är ju lite intressant, för många av de här begreppen har ju en evig sida och en timlig sida. Jag menar, till och med kärleken, vad säger jag, i vår vandring i spiralkretsloppet definierar vi på olika sätt, så att vi i ett skede skulle uppfatta det som kärlekslöshet när vi tittar tillbaka, va? Och i ett annat skede som en inspiration, va? Och så vidare, va? Så att också sådana här begrepp, va? Omvandlas, va? Alltså man kan säga allt i upplevelsens värld genomgår kretslopp, viljans kretslopp och tankens kretslopp. Allt är underkastat kretslopp. Men sen har vi ju övergripande, för alltså, även om det onda och goda tar ut varandra och de behövs lika mycket, så är det ju också intressant när Martinus säger då, ja, det är en sjättedel och upplevelsemässigt bara en tolftedel av spiralen du upplever mörkret, dagsmedvetet, va? För han säger ju också att universums grundton är kärlek och sådana här saker, va? Så just den här dualistiska karaktären på många saker. Och det är det som ju Martinus i början på Lisbok 4 säger då. Att vi, när vi är oense om analyserna, då är vi på olika analysnivåer, va? Någon pratar en mer evig analys än den andra lite mer konkreta analysen, så att säga. Så att, ja. Jag tänker också det här att det blir så ett annat sätt. Vi måste träna oss och uppleva, försöka förstå verkligheten, den djupaste verkligheten på ett annat sätt än vi kanske
tänker oss i rörelsernas värld där vi befinner oss till vardag så att säga. Att vi har alltså att göra med en faktor som består, som är absolut stillhet och absolut orörligt, som djupa sett är i total balans. Och ur det här grundtillståndet så kommer liksom rörelserna och energierna som finns ju då naturligtvis inuti i det här, som jag vill mena att 0x representerar. Hela den aspekten representerar det här urkällan, magasinet för allting. Det är en slags omanifesterad evig virtuell upplevelsevärldsmöjligheter som ligger inuti det där. Och eftersom jag menar att Gud i sig själv, på samma sätt som vi har ett subjekt, så har Gud också ett subjekt, är ett eget levande väsen. Men Gud är ju samtidigt också summan av allt som finns. Så att där blir det någonting som också liksom lite mentalt krockar. Det är svårt att greppa det där. För det är verkligen väsensskilt. Och det är det vi ska lära oss förstå, tror jag. För att om man ska ha en relation till Gud, så föreställer jag mig att det är svårt att ha den om inte Gud är ett levande väsen, ett eget levande väsen, en egen entitet. För då skulle det bli som att man vänder sig till något slags diffust, allomfattande företeelse som inte har ett subjekt, om man säger så. För att man ska kunna ha en verklig personligt förhållande, så förutsätter väl det att Gud har ett subjekt, om man säger. Ja, det är det jag menar, och det är resonemanget som jag försöker precis följa då, att vi möter alltså ett universalt subjekt som inte har någon storlek men som ändå innefattar allting. Det är liksom det finns så många paradoxer när vi hamnar utanför tid och rum, när vi möter alltså någonting. För själva urgrunden måste vara någonting som är evigt stillastående och omanifesterat, som måste vara den fasta punkten, som är utgångspunkten och för all rörelse och vilken all rörelse relaterar till. För en rörelse kan inte uppleva en annan rörelse, utan det måste finnas ett levande något som använder rörelsen för sitt sätt att kommunicera med omgivningen. Och det är just att hitta in i det här, hitta dit så småningom fram till den här punkten, den fasta punkten. Som jag tror, om vi skulle se den, så skulle det vara alldeles svart. Vi skulle inte se den på något sätt. Det skulle inte finnas någonting som vi kan se. Utan utgångspunkten är evig stillhet och oändlighet. Och jag skulle vilja... Alltså, det är en viktig... Alltså, ibland kanske, inte vet jag, folk kan få en upplevelse, eller inte vet jag, att den andliga vetskapen är så abstrakt. Det är inte någon känsla i det. Men jag tänker på att ju mer... Jag kan vila, vi kan vila i detta att gudomen har i all evighet ett primärt medvetande. Där kosmiskt medvetna väsen håller till med sina hjälpare. Diskarnerade, icke-kosmiskt medvetna väsen och så vidare, som får vara skyddsänglar tillsammans med kosmiskt medvetna skyddsänglar och så vidare. Alltså... Där kan jag känna alltså den här längtan och behovet, tror jag, känslomässigt. Att vila i Guds famn. Lite som Martinus avslutade med där. Att han kände att han vilade i Guds famn när han fick sin det här gyllene elddopet. Att det är både känsla och intelligens, alltså intellektualitet. För att annars skulle det bli bara en död. Då skulle man, ungefär som man rabblade upp periodiska systemet, och det vet, ja, men det är bara, det är de där och det är de där, och så där ser schemat ut, hej då. Utan det är faktiskt ett levande, pulserande liv vi möter via den andliga vetenskapen. Och att vi aldrig... Alltså det är den största missuppfattningen vi har. Det är faktiskt att vi står ensamma. Vi står aldrig ensamma, även om det känns så. Så är försynen där. Skyddsänglarna är där. Möjligheten till en öppning finns där när du har en möjlighet att öppna dig
så att säga. Va? Och det är väl det också vi kan vara för varandra. Dörröppnare för varandra. In till vars och ens egen kontakt med gudomen och försynarna och Guds jag ytterst. Så att säga. Tycker det låter som en jättefin avslutning, Lars. Och vi har ju också fått ta del utav alla de här föredragshållarnas bilder som också blir en slags dörröppnare för oss då, kan man säga. Stort tack för det här samtalet och det är dags för oss att avsluta. Och till er som har lyssnat så säger vi på återhörande. Thank you.